hotad och rädd i sin egen exil. Vad är det för samhälle vi lever i? När en invandrartjej som vill bryta sig fri blir nekad rätten till sitt eget liv. I tidningar pratas det om hedersmord. Men vad är det för heder? Det finns inga ord. När en kvinna som äntligen vill blomma ut blir föraktad, jagad och dödad till slut. Men låt inte henne dödas förgäves. Låt hoppet få tända en eld. Låt ljuset från den visa vägen för oss andra som vandrar här än. Låt elden få brinna. Låt elden få brinna. Nu hedras minnet runt om i vårt land. I facklornas ljus lyfts skuggorna fram. Efter åren som fång är hon äntligen fri. Och kampen hon dog för den tänds nu till liv. Så låt inte henne dödas förgäves. Låt hoppet få tända en eld. Låt ljuset från den visa vägen för oss andra som vandrar här än. Låt elden få brinna. Låt elden få brinna. Som vandrar här